Ja, vi säger god morgon. Jag heter Janne Persson och jag är anställd här i Borås stad som kompetenssamordnare. Och jag jobbar här på Stadskansliet där vi sitter just nu. Och på personal och förhandling heter ju avdelningen då. Det är ju den första sändningen utav en webbsändning då för Borås stads medarbetare. Och första gästen är då naturligtvis, skulle jag säga, men det är ju naturligtvis kommunchefen Svante Stomberg. Välkommen hit. Tack för det, Janne. Det är klart att när vi träffades för 30 år sedan på skolkontoret, som det heter då, då tänkte vi inte att vi skulle sitta här i direktsändning i Borås stads webbsändning. Nej, det är nog sant. De drömmarna fanns nog inte kanske. Nej, och tiden var en annan. Men tekniken går ju framåt, Svante. Så är det. Och nu är vi först på det här med webbsändning då. Många där ute kanske frågar sig, vad ska vi ha det här till och varför har vi kört igång detta? Du, om jag förstår det rätt, så var du ganska positiv till idén direkt när den presenterades. Ja, jag tyckte det lät som ett käckt tillskott så att säga, när det gäller det här med sociala medier och vårt sätt att föra ut budskap, så att absolut, låt oss pröva. Ja, Borås stad är ju en framgångsrik stad när det gäller sociala medier. Vi har ju fått en del priser för detta och nu ser vi detta som en naturlig fortsättning då. Absolut. Och det blir en kvart alltså, från 8 till 7:15. Men sen kan man se på det här när som helst under veckan och helgen kan man ägna åt att sitta och titta på med familjen och så här, vet du. Ja, vi ska väl inte belasta så att säga våra medarbetare med för mycket, men möjligheten finns, det är det till. Du, vem är den till för och hur tänker vi nu då? Tanken med det här upplägget är ju precis som du säger, att 15 minuter i veckan kommer vi då så att säga att leverera bilder, inslag, tankar utifrån goda exempel som görs i vår organisation. Och det är klart, det handlar om att lyfta fram, synliggöra, bekräfta, men också inspirera, inte minst, för goda tankar. Ibland är vi lite dåliga på det, men vi vet att det händer så fantastiskt mycket. Men jag ser ju också det här som möjlighet att sprida kunskap om vår organisation. Och det är väl viktigt kanske att säga att det här handlar inte bara om förvaltningssidan, utan även utifrån ett koncerntänk att även bolagssidan ska med över tid här. Så att jag tror att spridningen kommer att bli lyckad om vi förhoppningsvis får in exempel, och det vet jag vi kommer att få. Ja, ni är ju välkomna att ge oss tips på vad vi kan ta upp på de här sändningarna då. Det är ju en stor organisation och många medarbetare gör ju ett bra jobb. Absolut. Nu får de ytterligare en grej som de ska göra. De ska titta på tv varje fredag morgon här. Vad tror du? Hur blir reaktionen? Ja, det är kanske, om någon nu trodde detta, så är det ju inget tvång att titta på det här. Det ska vi tillägga. Det kan väl finnas begränsningar hur mycket man orkar med. Men precis som du sa, det här går att se i efterskott också. Om man så önskar. Och det är ett frivilligt aktivitet. Ja. Så är det. Men viktigt med den här spridningseffekten som du tar upp här. Absolut. Så att vi har ju en som har varit ute och rest här lite grann som vi ska plocka in som våran andra gäst då. Precis. På den här sändningen. Så att jag tackar dig, Svante. Ha en bra dag. Samma till dig och lycka till, Janne. Tack så bra. Tack. Och in på er vänstra sida då så kommer Anna Källgren. Välkommen. Och Anna är då informations- och marknadsansvarig på utbildningsförvaltningen. Ja, det stämmer. Ja. Och du har varit i USA? Ja, vi har varit i USA, jag och reklambyrån som vi arbetar med. Ja, Mecca heter de. Mecca heter de. Kan vi nämna här. Det är viktigt, viktigt. Ja, och Las Vegas sa du, va? Ja, det här året så delades ett pris ut i Las Vegas. Ja. Och vi var nominerade till det här priset. Och vi kammade hem ett silver och vi kammade hem Folkets pris. Ja, men det är inte de priserna vi ser på bordet här. Nej, det är det inte. Det är de priserna som föranledde. Det är priser i den nationella tävlingen som föranledde att vi blev nominerade internationellt. Så det är en guldnyckel och det är en diamantnyckel. Och detta är då pris i direkt... Direktmarknadsföring. DM. Ja, det direkt stämmer. Marknadsföring, ja. Och Las Vegas, det låter ju väldigt glamoröst och så här då. Då var ni och spela på alla kasinorna och så här. Och... Det var inte jag i alla fall. Nej, jag är inte så intresserad av kasinon, men det var fantastiskt att ha upplevt Las Vegas. Ja, ja, det var första gången du var där. Det var det, och det var nog inte sista gången. Nej, ser du? Fick blodad tand där. Det här priset då, Anna, vad
Kan du berätta hur det gick till när ni blev upp? Sitter ni då i en stor sal och så blir ni uppkallade som på Oscarsgalan då, eller? Ja, det kanske inte är så glamoröst som på Oscarsgalan. Nej. Men visst var det en fin stämning och det var en stor sal, en stor ballhall. Mycket folk. Väldigt mycket folk från alla delar av världen. Okay. Och de som är världsledande i direktmarknadsföring var ju där då. Spännande. Ja, det var spännande. Jättebra. Och det här priset då, det, om jag förstår det rätt, så är det då en kampanj, en gemensam kampanj för Borås stads gymnasieskolor. Det stämmer. Almos, Flickäng, Sven Eriksson och Viska Trend. Ja just det, vilka är det? Vi har de fyra stora som arbetar aktivt med marknadsföring utåt. Ja, det är Bäckäng gymnasiet. Almos gymnasiet. Almos gymnasiet. Sven Erikssons gymnasiet. Ja. Och Viska Trends gymnasiet. Okej. Okay. Fick vi nämnt det också? Ja, det är viktigt. Det är duktigt viktiga folk som jobbar där ute i skolorna då. Det är det i all vår verksamhet. Ja. Och kampanjen, vad går den ut på? Vad händer? Vad är det ni gör? Kampanjen som vi har blivit så uppmärksammade för hette Framtidens skolkatalog. Okej. Den gjorde vi förra året och den handlade om att man faktiskt kunde redan före få information om programmen och kanske se vilka som kunde hamna i din klass. Okej, vi kombinerade så intresset för skolkataloger som fortfarande är jättestort med att fundera på vad man ska göra. Gymnasievalet är väldigt viktigt. Ja. Och då fångade vi upp många och det gjorde vi via en Facebook-applikation. Ja, just det, det... Och vi vet att de flesta nior har Facebook. Kopplade ihop det här med sociala media. Och ja, precis. Och en spridningseffekt. Då, att man kunde berätta att i den här klassen har jag lust att gå på det här programmet. Häng med du också. Ja, just det. Och så kan man koppla tillsammans med sina kamrater då. Att, det stämmer. Nu tänker jag och söka hit. Det stämmer. Och man fick ju många nya chanser att ta många nya kontakter också. När man såg vilka som faktiskt eventuellt kunde gå i ens kommande klass. Ja, just det. Just det. Och hur aktiva är lärarna i det här arbetet? Eller vilka är det, hur mycket gör skolan liksom? Eller är skolan inne och kommunicerar med de här eleverna? Det hade vi också kanaler för att göra så att man kunde ställa vilka frågor man ville och så vidare. Till lärarna som jobbar där då? Framförallt till studievägledare som kanske har den breda översynen av alla program. Ja, okej. Spännande. Ja, vi ska ju inte prata om pengar naturligtvis, eller vi gör inte det i alla fall. Det här med näringslivet, de pratar ju om att räkna hem sina investeringar och så här. Det är viktigt. Mycket snack om det, vet absolut du. Och jag antar att ni har också räknat på detta och tittat på vilka effekter det får och så vidare. Mm. Kan ni se något i statistiken? Vi kan titta på marknadsandelar och då är det givetvis inte så att en kampanj gör att marknadsandelar ökar helt av sig själv, utan det handlar ju mycket om kvalitativt arbete ute på skolorna och att eleverna trivs. Men vi ser att även när vår elevkull, alltså från nian, minskar så ökar våra marknadsandelar. Det är så alltså. Och vi har väldigt höga marknadsandelar. Det är ganska så unikt i Borås. Ja, Borås stad, om man jämför med medelstora kommuner så ligger det en stor andel sökande till de kommunala gymnasieskolorna. Ja, det gör det. Och det ökade då dessutom med nästan 2 procentenheter från 2011 till 2012 och då låg vi ändå högt. Ja. Så 83,4% tror jag att vi hade nu i somras då. Okay. Och vi hade lite över 81 2011. Ja. Det innebär att vi gör ett bra jobb i Borås stad. Ja, det är väldigt, väldigt många som gör ett bra jobb. Och så måste jag ju då komma in här, om vi ska se på tiden, det har gått lite grann här nu då. Vad gör du härnäst? Har du några nya idéer i huvudet som du ska... Ja, givetvis har vi en ny kampanj på gång. Aha, okay. Den heter Hitta din magkänsla och kommer arbeta med målgruppen. Man måste veta mycket om sin målgrupp och den kommer arbeta mycket med information och mycket med humor. Okay. Mer vill jag inte avslöja idag, men den släpps i slutet av november. Ja, för det är väl dags nu att de ska gå in och bilda sig en uppfattning om vilken skola de ska gå på. Men först ska de komma och hälsa på oss och det gör de på besöksdagarna som är i november och sedan sätter vi igång vår kampanj. All right, och då så kommer det annonser i lokalpress och så här, eller har ni direkt marknadsföring där också? Ja, det har vi. Vi jobbar direkt med eleverna och sedan har vi affischering på stan och vi har affischering på grundskolor och så vidare. Vi vill ju att man ska göra ett aktivt gymnasieval och att det ska bli så bra som möjligt och då försöker vi hjälpa till med det. Ja, just det. Och det sker under november månad. Nu är vi i oktober så att nästa månad så kör ni igång med detta. Absolut. Då. Och sedan görs ju valet i sista dag 1 februari. Ja, just det.
det på, ja, de har lite grann att fundera över julen där då. Mm. Ja. Ja, vad har vi någonting mer att säga om detta? Och det finns mycket att säga, men det är du viktigt. Vågar inte avslöja mera om den här nya kampanjen. Det här med magkänslan tycker jag låter spännande. Ja, jag lovar att du kommer tycka det också. Och när humor, du får se det. Humorn är ju också bra, för att då så vet vi att det blir något kul utav detta. Det kommer det bli också. Spektakulärt. Absolut. Nya sociala medier som ni tar användning av. Vi kommer fortsätta arbeta. Vi har redan arbetat med blogg tidigare. Ja. Men vi kommer fortsätta med Facebook eftersom det är där vår målgrupp är än så länge. Vi följer ju vart de går och så gör vi marknadssatsningar utifrån det då. Ja, okej. Okay. Ja, vi får följa den här utvecklingen och se vad ni kommer med här nu då. Ja. Vi är ju jättespända här. Roligt. Kanske får vi anledning att återkomma till dig här lite längre fram när vi ser resultatet av de nya kampanjerna då. Det är ni välkomna att göra. Ja. Tack ska du ha, Anna. Tack så mycket. Tack. Och då kan jag väl säga som så att här fortsättningsvis så kommer vi ju då att ha lite notiser här på sluttampen på sändningen. Och har ni idéer där ute som ni vill att vi ska presentera här på fredagssändningen, så skickar ni in det till kompetens@boras.se. kompetens@boras.se. Så tittar vi på det och så får vi se om vi kan få med era notiser i den här sändningen då. I övrigt så kan jag notera att är det en plusgrad här i centrala Borås och solen håller på att gå upp och det är en klarblå himmel, fantastiskt fin dag blir det idag. Och vi får väl i princip, även om inte de 15 minuterna har gått, så avslutar vi då den här första sändningen som vi har haft i fredagssoffan. Och jag och Janne Persson tackar för mig och önskar er alla en riktigt bra dag i Borås stads tjänst. Om ni nu inte ska jobba i helgen. Vi har ju en hel del medarbetare som jobbar i helgen också. Så att, och sen är det hälsoveckan, är ju sluttampen på. Så att passa på att göra något fysiskt i helgen och ta vara på det vackra vädret. Jag säger tack och hej.